Den 14-16 december så ska vi moderater genomföra en stor trygghetskampanj. Och vi ska försöka fokusera och prata lite grann om mängdbrottslighet och det som drabbar människor i dess vardag. Mm. Hur ser det ut idag i Sverige? Det är väldigt olika faktiskt. Det skiljer i hur brottsutsatt man kan vara eller hur stora riskerna är för att utsättas för brott förstås. Mellan stad och land, shoppingcentra är värre än landsbygd och ja, det ser olika ut. Men tyvärr ser vi ju att en del typ av brott ökar, inte minst i julhandeln. Där det ju är frestande därför att människor har massor av paket, mycket pengar på sig och så vidare. Och vi vet då att det kommer seriebrottslingar som försöker stjäla pengar och saker av människor som är ute i handeln. Vi vet också att under hösten när det mörknar så ökar bostadsinbrotten. Och det är ju någonting som är en ordentlig chock för många. Att någon har varit inne i ens bostad. Det är inte så mycket alltid de sakerna som har försvunnit som just den här känslan. Och det är väldigt allvarligt förstås. Trygghetsfrågan och brottsbekämpning har ju varit sedan länge en viktig fråga för oss moderater. Och det är klart att både i valrörelsen 2006 och 2010... Och detta stora frågor för oss där vi också gav ett antal luften om att vi ska bekämpa brottsligheten mer. Mm. Hur har det utvecklats under de här åren? Vi gör ju mätningar om hur medborgarna uppfattar det hela. Och den nationella trygghetsundersökning som görs varje år visar då att tryggheten har ökat. Och att förtroendet för rättsväsendet också har ökat under den här tiden. Samtidigt, eller talat, det spelar ingen roll. De som drabbas av brott är ändå väldigt utsatta och det finns väldigt mycket mer att göra. Sen är det ju så att kriminaliteten ändrar sig över tid också. Så att när vi täpper till ett hål så dyker upp problem någon annanstans. Och drogerna och det dåliga humöret och illviljan finns ju hela tiden. Så att det finns massor av problem att ta tag i. Vilka satsningar har vi gjort konkret under de här regeringsåren på polis och domstolsväsendet? Den allra viktigaste är ju att vi har utbildat och anställt väldigt många fler poliser. Vi lovade att vi skulle nå 20 000 poliser och det gjorde vi också enligt den planeringen. Och nu pendlar vi då, jag har varit uppe i siffror på 20 500 poliser och kantat de 20 000 också. Det beror lite grann på pensionsavgångar och så. Men den här förstärkningen var viktig. Sen har vi då också arbetat för att fler poliser ska jobba på de tider de behövs och också närmare människorna. Vi behöver fler synliga poliser. Därför har det öppnats en hel del poliskontor. Vi har också fler poliser som har lokal förankring och arbetar lokalt än vad vi hade tidigare. Och det hade vi inte klarat utan den här ökningen av antalet poliser. Synligheten är ju viktig och du brukar oftast prata om det. Tycker du att vi har kommit närmare människorna och fått polisen att ta tag i vardagssituationer mer nu? Ja, återigen så varierar det. Det beror lite grann på var man befinner sig och vi har 21 olika polismyndigheter idag och de jobbar lite olika. Men på många håll så ser man poliser oftare än vad man gjorde innan. Men sen har vi ju delar av landet där det är väldigt långa avstånd där man kan förvänta nog så länge. En som man ringer och anmäler till polisen om att det brådskar. Så att det skiljer sig. Det är ju också så att det finns en tröghet inom poliskåren. Det är varmare och trevligare att arbeta inomhus än ute i kylan och där saker och ting händer på kvällar och nätter. Men vi måste fortsätta att arbeta för att verksamheten ska finnas där den verkligen behövs. Om vi blickar lite grann framåt, du leder ju också en av våra viktiga arbetsgrupper fram emot valet. Vi har ju 5 stora arbetsgrupper för att vi ska utforma vår politik konkret och tydlig och det ska vara genomförbart. Och ditt ansvar är då såklart på det här området. Mm. Vilka förslag eller vilka funderingar har du det? Vad tycker du att vi behöver göra framåt? Och massor, vi har många förslag. Jag har presenterat en ganska tjock rapport som vi har skickat till partistyrelsen. En viktig sak tycker jag är att tydligare punkt kan man markera dem som återkommer i brott hela tiden. Jag tror att nästan alla känner till att det finns en del individer som begår brott år ut och år in och ständigt ägnar sig åt olovlig körning, stölder och så vidare. Där har vi inlett ett arbete för att punktmarkera dem, men ett förslag som den här arbetsgruppen har lagt är att om man återfaller i brott efter en fängelsedom
då kanske man inte ska ha förmånen av villkorlig frigivning. Det vill säga, då ska man sitta inne längre. Det skulle både ge större möjligheter till behandling och verksamhet för att de ska räta upp sitt liv, men också naturligtvis lugna situationen för de som annars drabbas av den här återkommande brottsligheten som de ägnar sig åt. Tittar vi på en grupp som man kan vara lite orolig för som blir utsatta, så är det ju ungdomar. Och vi vet också att om ungdomar kommer in lite snett, misslyckas i skolan, riskerar att man kommer in lite snett och kanske hamnar i kriminalitet. Vilka resonemang för ni kring hur vi just ska kunna förstärka och förbättra ungdomars möjligheter? Ja, det viktigaste är faktiskt skolan. Mm. Vi vet att den viktigaste brottsförebyggande faktorn är att man klarar skolan. Och här måste ju kommunerna jobba hårt för att säkerställa att man tar tag i varenda elev som fular ut sig eller har svårigheter, så att man får hjälp i tid. När det sen gäller ungdomar och brottslighet, så tycker jag så här, vi har precis haft Lucia-helg, att vi ska prata om drogerna också. Mm. Det är alldeles för lätt för ungdomar att komma över droger, både alkohol men också andra droger. Och där är ju internet en ny aktör. Vi måste och arbetar också väldigt strukturerat för att ha nolltolerans när det gäller droger och ungdomar. Och att försöka komma åt de flöden av droger som finns. Men här måste ju också föräldrar och det civila samhället hjälpa till. Så att vi behöver fler fältassistenter, fler vuxna, fler poliser som är ute på stan och som ser ungdomar och som ingriper och som också erbjuder vettiga fritidssysselsättningar. Jag tror att när vi går ut i kampanj och pratar just om trygghet och brottslighet, så kommer vi få frågor brett på området där människor ibland känner en oro, befogad eller ej. Men vi måste ta oron på allvar. Mm. Du pratade lite grann om tryggheten förut, att det finns ändå en hel del som tyder på att tryggheten har förstärkts i vårt land. Ja, det intressanta är ju att de flesta som man frågar säger att de känner sig ganska trygga själva, men man anser att brottsligheten har ökat. Ja. Därför vår kunskap och information om det som händer har ökat. Och det begås ju allvarliga brott. När vi tittar på den breda brottsligheten som kanske drabbar många, så är det ju cykelstölder, det är bilstölder, bilinbrott och husinbrott. Mm. Tycker du att vi har tagit den frågan på tillräckligt stort allvar och att polisen försöker att lösa de här brotten? Ja, vi har gett polisen ganska många konkreta uppdrag och också tillsammans med åklagaren att arbeta mer strukturerat och effektivt mot olika typer av mängdbrott. Men det finns mer att göra. Jag har till exempel nu gett en utredning i uppdrag att titta på straffen för egendomsbrott, som man säger. Jag tror att vi kanske ser lite för lätt på det här med inbrott i bostad och fritidshus, därför att det är ju inte värdet av det de har tagit som är det värsta, utan många gånger är det just kränkningen och känslan av att någon har varit inne i mitt hem, förstört, stökat till. Och det där behöver man fundera över, om samhällets syn ska vara skarpare än vad den har varit hittills. Jag tror att det kan vara så. Det är ju stora och breda frågor, också faktiskt lite svåra. Om vi nu ska försöka ge lite tips kring hur man ska resonera om de här frågorna när man nu går ut i kampanjen. Mm. Om du skulle kort då vilja ge ett tips om vad har vi gjort och hur ska man beskriva det? Vi har ökat antalet poliser. Ja. Vi arbetar för att poliser ska finnas på tider och platser där de behövs. Vi ställer krav på att polisen ska ha en attityd av och en servicekänsla visavi medborgarna. Vi har skärpt brottsofferstödet. Det ska finnas brottsofferstödjande verksamhet i varje polismyndighet. Vi har arbetat för att ge hela rättskedjan bättre resurser. Det vi nu jobbar med är att öka effektiviteten och se till att handläggningstiderna går snabbare. Jag tycker också att man när man är ute på gator och torg och pratar med människor om de här frågorna ska peka på att det inte bara är polisen som har ansvar för detta, utan att vi måste samarbeta. Mm. Har vi ungdomar som har begått brott, så finns det ju ofta andra problem i botten. Det behövs en samordning mellan skola, socialtjänst, föräldrar och polis för att det ska fungera bra. Och här har vi gjort en hel del försök, och även med gravt kriminella ungdomar visade sig att om de vuxna och myndigheterna samverkar nära och tajt, rent praktiskt, då får man bättre resultat och fler tar sig ifrån ett kriminellt beteende, och det måste vara meningen. Lokalt kan man ju göra väldigt mycket hemma i kommuner kring att möta upp de här frågorna.
Så det är väl också viktigt att vi, när vi pratar om trygghetsfrågor, också belyser att som kommunpolitiker och aktiva har ett stort ansvar. Mm. Hur det ser ut, hur belyser vi, hur skapar vi en trygg, öppen stad. Mm. Sen tror jag man ska lyssna. Man ska lyssna på människor, därför att det händer saker hela tiden. Och om jag säger att nu har vi beslutat att det ska vara si eller så, det är inte tvärsäkert att det fungerar så på alla håll. Och då ska man inte säga till människorna, men du har fel därför att polisen gör si och så, utan då ska man faktiskt lyssna och kanske följa upp. Fungerar det på just min ort? Vet polisen här vart man kan vända sig? Gör man tillräckligt mycket för att utreda? Har man förhört vittnen? Alltså, jag tror att det viktiga när vi diskuterar det här, det är faktiskt att ta människors berättelser, oro och funderingar på stort allvar. Och att också följa upp och visa ett intresse för hur våra myndigheter arbetar. Det är många som kritiserar polisen, men alldeles för få som frågar vad har man egentligen gjort eller varför. Jag är helt säker på att polisen uppskattar att få den diskussionen och dialogen. Och numera så finns ju både polis och andra rättsliga myndigheter aktivt på internet. Så man kan också via webbsidor och annat kommunicera och få svar på frågor, men också information om vad som händer och vad som kan förbättras. Nu är det här en kampanj som genomförs i december. Sen är det ändå så att det går rätt fort fram till valet. Mm. Och val kommer att handla om framtid. Vad tycker du ska bli vårt besked? Eller hur ska vi resonera med väljarna när vi går in i valrörelse? Och de ställer frågan kring hur ska ni förstärka tryggheten och bekämpa brottsligheten ännu mer de kommande åren? Vi vet vad ni har gjort, men vad vill ni framåt? Ja, vi kan inte vinna något på att prata bakåt, utan jag tror att det finns ett antal utvecklingsfrågor som vi måste jobba med. Det ena är det internationella samarbetet. Mycket kriminalitet, droger och annat rör sig över de nationella gränserna. Att säkerställa förmågan att arbeta tillsammans med andra polismyndigheter, länder, och att arbeta över hela landet enhetligt, det tror jag är en framtidsfråga. En annan sak är äldre och äldrebrott. Vi får fler och fler äldre i samhället. Vi vet att kriminella funderar över risktagande. Och många äldre blir väldigt lätt utsatta för brottslighet och lurade. Vi har ju en ökning av bedrägerier där man på olika sätt försöker lura människor att teckna avtal på telefon och annat. Här har vi anledning att ta dem för vargen att vi tänker ta itu med det här på allvar. Jag tror överhuvudtaget att det som händer på nätet blir väldigt intressant. Vi behöver börja spana på nätet. Vi behöver vara där ungdomar finns. Vi behöver se det som händer och vi behöver ingripa och förebygga, precis som vi måste göra i det verkliga livet. Så att det finns en hel del såna här frågor som kan utvecklas och där vi behöver göra mera. Men glöm inte, vi kommer att fortsätta att behöva tala om vardagsarbetet inom polisen, att det ska finnas poliser på gator och torg. När man går ut och roar sig en fredagkväll ska det vara ordning och reda och faktiskt poliser där så att man kan ingripa om någonting händer. För tyvärr händer en hel del också i nöjesvängen. Tack så mycket, Bea. Tack.